Alltså han, Haaland är inte världsklass. Han är inte världsklass. Om dribbling är... Vadå om? Vinny är mer än Gaucho, än Rodrigo är Gaucho. Klipp det här, jag kommer tillbaka. Jeremy Dock. Överskattad. Leao bättre än Vinny. Ja, jag hämtade det där så. Vinny behövde inte göra det där. Exakt. Hej och välkomna till ett till avsnitt av Fri Roll. Det är lite annorlunda här, jag vet. Ni har kanske tänkt, vad gör han här? Men hey, it's your boy. Okej. You already know. Men låt mig introducera panelen här. Ni har alltid sett dem. Det är inget nytt. Men min favorit. Han som alltid är här. Han tar aldrig ledigt. Number one. Alltså, han är single också. Het. Anthony Kimani. Du vet, jag tänkte också att du vet att det måste nu... Jag tror också sanningen, det var du. Aha. Nej, voilà, jag tror han har tagit över. Det är som idrotten, favoritlärare, favoritbarn, favoritelev. Vad är favorit? Ja. Nej, men grejen är, alltså, han är alltid här på plats. Nej, Ahmed är alltid här på plats. Nej, Anthony är här. Nej, det är Ahmed. Men ej, du fick din introduktion. Ja, kul att vara här, bro. Kul att vara här, som vanligt. Inga konstigheter. Hur har helgen varit, liksom? Helgen har varit trevlig. Det har varit trevlig helg, ska inte ljuga. Själv då? Helt okej. Okay. Ja. Lite turbulent, du vet. Lite turbulent. Men, alhamdulillah, Ramadan snart slut. Laylatul Qadr. Inshallah, det kanske idag, imorgon, övermorgon. Allahu alam. Men goda gärningar. Pusha på, pusha på. Men vi har en shono som är lite controversial. Det har varit lite tufft på TikTok. Allt från AIK, Neymar. Alltså, Baran. Jag ska tycka att du börjar på det här med intro. Du har japp den där kameran. Men de vill se mig. Nej, alltså, men grejen är det engagement. Sheesh. Men hur känns det? Känns bra? Känns, men vadå? Alltså folk har... I couldn't give two fucks. Okej. Okay. Och sen, det är inte mer än passande att den första spelaren som vi hänger upp... Vem är Esperanto Santo? Är Esperanto Santo, som han sa. Cristiano Ronaldo. Och framförallt att den är bakom just mig och dig. Wallah, det passar perfekt. Det är perfekt. Och att Ahmed ska tvingas titta på den hela avsnittet. Nej, för ni kommer kolla på vår tröja. Nej, men den är vi glada över. Rosa Kafaji. Alltså, Walla, såg ni hennes mål när hon sylade mot målvakten? Grabbar, inte många kan göra sånt här. Alltså. Mot Bosnien och Herzegovina. Bosnien. Vad är det för tröja vi har där? Vi har den exakta. Exakta tröjan från den matchen har vi. Signerad. 100%. Så hennes första landslagsmål hade hon på sig den tröjan. Och vi äger den. Vi äger den. Vi är coola ändå. Alltså. Och hur fick vi den? Hur fick vi den? Genom vår plånbok, den blev japp. Nej, men vi var på en välgörenhetsevent i lördags. Det är välgörenhet, good cause. Välgörenhet United och Muslim Aid Sweden. Muslim Aid Sweden, exakt. Väldigt bra styrd. Mm. De gjorde det mycket bra. Vad hände? Nej. Han försökte ta den, men du märkte att det var kutt. Nej. Du stöttar va? Vad säger du själv? Kör då. Nej. Jag tyckte det var jättebra. Liksom. Vi var där, vi stöttade för liksom, bra causes. Brunnar till Afrika, Uganda speciellt. Och de körde en auction. De hade massa andra signerade tröjor och fotbollsspelare. Jardel, Kanga, Omar, Faraj, Jaber, Taha Ali. Taha Ali, liksom. Det var några spelare. Det var några spelare. Så alla har liksom kommit tillsammans och ja, vi har gjort det för en bra sak. Så det går fortfarande att bidra. Det går att skicka pengar för en bra sak. Kan du veta, göra om det du gjorde när du skulle buda på den här? Vi var det för det var han som budat åt oss, men det kan vara göra en repris, du vet, så kan få en var nu bara. Hur gjorde det? Men innan också, vi hade bestämt en viss budget. Vi kan inte gå loss heller, men vi har bara det vi har. Så vi hade bestämt en budget och just den tröjan startade på en jävligt hög summa. Alltså för oss. Ja, absolut. Och jämfört med andra tröjor. Den började ganska högt. Det var inte på, vad var det, på 2-3? 3 lax. 3 lax också. Vad säger jag om det? Jag säger Khalid i alla fall. Om du inte vill göra om det. Bro, det skämmer dig, jag ska skrika här alltså. Han skrek. Vill du visa eller berätta? Att grejen var så här. Ni sa till mig, hej Khalid, ta liksom, du får justera. Du får äran. Ja, gärna äran. Det var ingen alhamdulillah, det var äran. Men ja. Ni säger, men lyssna vad de säger. Sen buda 3-5.
Jag bara, ajde. Ja, jag zone out, jag lyssnar inte. Så jag ser bara han bara. Jag är inte så. Jag fick du. Så jag bara, ajde, ajde. Så jag står upp. Ej! 3-5! Så jag skriker 3-5. Ej, valla, det är inte så roligt. Men anyways, ja, det var det. Folk har kollat på mig lite konstigt, jag ska vara ärlig. Nej, jag hade också kollat konstigt på dig. Men, men Khalid det här. Khalid här. Nyfejdad. Goat. Hey. S-curls. Hey, kalla mig Endrick. Endrick. Kalla mig Endrick. Heter det S-curls? S-curls. Vad är S-curls? Vad är fina? S-curls for the S-girls. Det var jag säger. Det var fint, det var fint. Somali girls. Nej, nej, nej. Vad? Swedish girls. Swedish girls. Nej, nej. Small girls. Smallville. Slim girls. Somebody say. S-girls for the S-curls. S-girls. Ni vet S-girls, sexy girls. Ja, det är det. Men Rosa Kafaji, hey, nuvarande och framtida stjärna. Yes. Voilà. Vi hoppas, kanske någon gång. Vi har en Liverpool-entusiast, en Liverpool-fanatiker, en Liverpool-biased. Ahmed, liksom, det är en av mina favoriter här också. Hur mår du? Alhamdulillah, bro. Hur mår du? Alhamdulillah, Ramadan snart slut, en vecka kvar. Jag mår bra. Säg det tredje gången. Ramadan snart slut, en vecka kvar. Allahu alam, vi kommer gå förbi det här. Och inshallah, Eid, mycket fest. Vi vill gärna bjuda in er också. Vi har en event. Walla, bro, han bara jäpar. Alltså. Det är så mycket jäp det introt. Walla. Men kör, jag gillar det. Nej, nej, skit i. Men låt oss gå till... Ja, det är 20 hey, vet du vad jag märkte? Nu när du sa att han är Liverpool-fan. Ja. Kommentarerna senaste videon, de alltså, fnattar på att vi inte har pratat om Liverpool United. Ja, och jag kan säga personligen, alltså nu snabbt, jag och Jonathan, vi såg inte den matchen. Vi kollade, det var då AIK Djurgården var. Mm. Samtidigt så vi var ju på plats. Såg inte den. Jag vet inte om du såg den. Jag hann se, men se sista minuterna jag missade, vilket var viktiga. Wow. Men jag kollade om dem. Yani. Ja. Nej, men så folk inte tror att det är ni. För de, folk bara, ni hatar United, ni hatar United. Ja, ah, nej, nej. Jag såg dem och jag hatar United. jag såg det. Alltså, men vad, bror, alltså det är så här. De menar att vi tar inte upp när Liverpool torskar eller United vinner. Nej, det var en stor match. Det var stor match. Det var. Ah, det är stor och match. Det var en stor grej som hände. För ingen trodde på United. Vi gjorde en poll i alla fall. Det var inte många som tog United. Nej, det var inte. Sannolikt, vi missade att prata om det. Vi missade faktiskt. Ah, där helt. Men det var mycket matcher då hett och det var uppgivare. Ah. Men vad vill de höra här? Att två spelare gjorde tabbar och sen de vann. Alltså kolla nu på Gud. Det var fokus på. Hade United hade Liverpool vunnit, då hade ju tagit upp det direkt om de nej, hade. Va? Bror, snälla. Bro, när du okej, okay, jag kan förklara det här, okej? Okay? Du kommer hit, okej? Okay? Du har dammat knäckebröd. Säger du till oss, grabbar, jag åt knäckebröd. Vad var det här för jämförelse? Va? Om vi vann mot United, det är så här små. Men då, om ni torskar, det är värre, det är skämmigare. Ja, det är det. Det är därför de vill att vi talar om det. Ja, alla, de har helt rätt också. Öppna en podd och tala om den då, vad ska jag göra, bro? Som ni märker, Ahmed gillar inte det här. Sanningen, vi missar att prata om den, vad ska vi göra? Vi torskade, vi åkte upp mot... Vi kan inte vinna quadruple längre. Nej, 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 obviously not. Ja, bra match. Men, skit i, vi kommer till Liverpool-grejen. Men vi kan tala om City-Arsenal. Som var live när vi var i eventet, men vi försökte kolla på den ändå. Vi missade inte så mycket kanske, jag tror inte. Och alla, det var alltså... En tråkig match, säg bara det. Jättetråkig alltså. Yani, vilken genre hade varit på bio? Det hade varit så här... Sorg. Romcom. Det var för torrt alltså. Men jag gillade Roy Keane som Holland, om ni hörde. Ja, jag hörde. Han har en poäng alltså. He reminds me of a League 2 player. Ah, han sa han är börs. Alltså valla, jag hör. För på Gud, om ingen kan leverera en pass till den här killen. Han kan inte göra någonting för 5 öre. Och när man levererar en pass till honom? Vi får se vad han ger oss. Nej, då han är världens bästa på att göra det. Jag till... Men yani, vanligtvis då. När han får den i boxen perfekt. Då han är bäst på att lägga in den i målet. Mm. Absolut. Men allt innan det. Om inte han har någon där som kan leverera bollen till honom. Han kanske till och med är League 3. Yani, non-league. Ja, men det här jag och Ahmed har sagt sen start. Och ni? Nej. Försök inte joina det här. Nej, vi kan kolla igenom gamla videos. Kolla, bror. Jag har sagt, han är den bästa målgöraren. Ja. Har jag sagt han är en bra fotbollsspelare, eller? Vi har sagt han är hemsk utanför boxen. Ja, men det är... Har du sagt att han är bra, eller? Att han kan dribbla? Du har inte hoppat på tåget. När så är det här, då? Nej, du... När så är det här? Ja, jag ska säga, bror. Okej, säg. Gammar jag också, bror. När så är det här, då? Du sa det när vi pratade om Darwin Nunes och Haaland. Och jag sa Darwin Nunes kan göra saker som Haaland inte kan. Och folk käkade mig. Nu, jag tror jag höll med alltså, om jag ska helt ärlig nu. Alltså nu på riktigt, jag tror jag höll med. Om inte jag höll med, jag ska försöka hitta det här klippet så att alla kan kolla på det här. Kanske, men jag tror du var fastlåst vid att du hatar Darwin. Ja, men kanske det också, men ja. Men jag ska inte gå in i, jag ska inte prata om Darwin, vi håller ett City Arsenal. Haaland presterar inte.
Rodri har inte förlorat på 369 dagar för klubb och landslag. 5000 minuter. Är det landslag också? Ja, landslag klubb och landslag. Svär. Okay. Alla den här spelaren, han börjar nå den här statusen där folk 59 matcher. Rodri är den viktigaste pjäsen i City. Mm. Du sa det tidigt, hur tänkte du när du sa det? Bro, den här killen, du märker på hela spelet att, för det första, han gör mål när de väl behöver det. Alla de avgörande matcherna, han har lyckats dyka upp. Champions League, vart det nu är, ligan, sista matcherna, han dyker upp när det väljer det. Det är en bonus. Clutch. Men som holding, de har ingen annan som kan komma i närheten av honom. Det är problemet. Problemet är att han är jättebra, det vet vi allihopa. Mm. Sen har de ingen ersättare. De har Kovacic. Som nej, det är på hans nivå. Jag säger exakt. Igen, de har ingen ersättare. Det finns inte. Alltså inte hela världen finns. 11 matcher har de spelat utan honom. De har förlorat 5. Ja. Det är illa. Det säger mycket. Alla. Det säger mycket. Och han har inte förlorat på 59 matcher. Ja, det är alltså otroligt. Det är crazy. Kasta KDB, kasta, han är den viktigaste spelaren i det här laget. Ja, du menar så? Ja. Jag skulle säga att han är just nu den viktigaste spelaren. Jag tror Pep, han vet det också. Pep, han dör för men sen vi har KDB, hur gjorde han den matchen? Han var hemsk. Han var ändå okej jämfört med andra grabbarna skulle jag säga. Alltså, Max. Okej. Okay. Ha? Max, okej. Okay. Foden hade en lite sämre match. Holland, vi behöver inte prata om honom. Och alla Holland var osynlig. Khalid, vad tycker du? Alltså grejen, jag såg inte matchen. Jag fick titta när vi körde bilen. Du körde ju. Ja, jag var tvungen att glänsa där. Hur mycket står det? Nej. Vilka har övertaget? Men om man kollar alltså lite längre på Haaland. Det är jobbigt, Walla. Han kan inte komma ner. Han kan inte ta bollen. Han kan inte dribbla förbi en Shuno. I boxen, han är fantastisk. Ingen kommer nära honom. Men tyvärr, om han kan bara springa och skjuta, vad tillför han till laget? Om det är tufft. Alltså, han kan inte göra någonting själv. Nej, men det har inte, vi kan inte bara titta på Haaland. Nej, absolut. Nej, men det är inte bara Haaland. Jag förstår det, men alltså, det krävs ändå en viss typ av spel. För om du kollar på strikers i världen just nu, de kan ändå. Thuram kan komma och spela med dig. Martinez kan spela med dig. Men du vill inte göra Haaland då? Harry Kane, han kan komma ner och spela. Men Haaland, det är så här. Han är limited. Ja, han är limited. Ja. Men nej, men det är inte så att han spelar ett lag som inte klarar av att göra honom. Nej, jag förstår så det. Vi kan inte titta bara på honom. Men jag måste kolla på honom. Nej, men grejen är, kolla nu. Vi vet att han är limited. Ja. I förra året var de limited. Ja. Samma lag i princip. Och de vann trippen. Så vi vet ju att det här går. Det går. Allting måste klicka. Ja. När saker och ting runt omkring Haaland inte klickar, då kommer det aldrig fungera för honom. Det är så vi måste se det. Så istället för bara att titta på Haaland, vi måste titta ner lite. KDB gjorde inte sitt. Foden gjorde inte sitt. City som helhet gjorde inte sitt. Arsenal däremot, defensivt. Men han hade chanser också. Jo, han missade några. Så vi måste ändå säga, vad håller du på med? Speciellt när han fick den här bollen. Och jag vet inte om han misskalkulerar med vänsterfoten. Liksom. Jag vet inte. Nej, men I'm just saying. Alltså det här Arsenal försvar, det är på riktigt, grabbar. Jag sa till en sorts absolut, Gabriel, han är... Sluta. Gabriel, han körde den bilen. Stopp. Så vad? Skit i Gabriel. Saliba kan vi prata om. Nej, Gabriel. På Gud, du kan inte sitta här och säga och hata på Gabriel. Jag förstod förra säsongen, han hade mycket, han hade många misstag. Men vadå, bara för det, han är sämst. Oavsett hur han spelade det här året. Grejen är, vi har kollat, alltså det här är inte vad jag gillar. 1, 2, 3, 5 matcher. Ja, han spelar bra. Han är fantastisk. 3-5 säsongen, hur var han då? Jag ser inte emot det. Den här säsongen har varit bra. Den här säsongen har varit fusk. Alla vet att Saliba är that guy, 100%. Ja. Men på Gud, Gabriel, den här säsongen, han har släppt, du sa själv också. Den här säsongen, man måste han är inte bara fusk, han är on par med Saliba den här säsongen. Den bästa mittbacksduon som just nu. Alltså, nu Wallah, det känns bra. Efter Van Dijk, Konaté, jag håller med. Det är den bästa mittbacksduon. Efter, aha. Men Walla, Gabriel, du måste rata honom. Killen, han har steppat upp, gjort 4 mål mittback. Men jag kollar, när det kommer mittback, jag bryr mig inte om det gör mål. Det spelar ingen roll, du måste ge... Men du älskar Ramos ändå, Ramos. Men Ramos var nice, för han var dag, som du säger. Det är alltid skönt med mittback som också kan göra mål. Ja, det är klart. Och Gabriel också en dag. Ja, absolut. Ja, Gabriel, jag tror jobbigt att möta honom. Alltså, du blir irriterad. Vem var det som... Var det inte Callum Wilson som sa? Callum Wilson sa, han bara, det är den värsta spelaren jag mött, för han är för jobbig. Och han vill verkligen, du vet, han är inte bara så här. Försvara bara, du, han är på realtid. Som Rudiger och de här, och du alltid håller på sådär. Och han var på Haaland också, jag såg videos här. Han skrikade hans ansikte. Vi ratar Callum Wilson nu. Nej, nu pratar vi bara allmänt vad han sa. En top striker egentligen, i Prem. Nej. Absolut, inte gärna kanske senaste tiden, men absolut han har varit i sin tid. I sin prime, vad var hans prime förra säsongen?
Bournemouth, han var duktig. Ja. Okej, hur många mål? Newcastle skadade sig, han är duktig. Vi pratar inte om att han är Haaland, bror. Vi säger bara att han är en bra striker. Ja, men ja. Gjorde han 15 mål? Han har gjort 15 mål. Ja, bara tror jag 15 mål eller något sånt. Jag vill ha statistiken. Alltså, bara Prem vet jag inte, men han har gjort 15 mål. Alltså, bara Prem, det är inte allkamp. Alltså, hela sekunden, han har gjort 15 mål. Men det säger ändå någonting om han säger det här. Och han har mött Van Dijk. Han har mött alla i Liverpool, Chelsea. Callum Wilson är en skön anfallare. Callum Wilson vet vad han pratar om, bror. Men grejen, det finns såna pest igen. Då kommer bara klia på det, absolut. Ja, det är jobbigt att ha sådär, att om du anfaller, det är jobbigt att möta en sån mittback. Men det betyder inte att du är bra liksom försvarare. Det betyder inte, men det säger ändå något. Du tycker inte han är bra alls? Alltså, du jag tycker inte han är bra alls. Du kan ha bra matcher som en spelare. Men allmänt, om jag tar han overall, jag tycker inte Shonen är bra. Men bror, den här säsongen, han har bara bra matcher. Okej, men hämta Mishu. Goat, eller? En säsong. Ja, den säsongen Mishu var fusk. Vad va? Det är inte konstigt, va? Vad är det för... Alltså, grabbar, det är klart man kan vara bra under en viss period. Det betyder inte att du... Alltså, Mishu är världsklass bara för det. Han hade en fusksäsong. Ja, den där säsongen var fusk. Ja, jag ratar inte Gabriel fortfarande. Han är den första försvararen jag väljer i Brasiliens landslag. Så här, direkt. Så före Marquinhos, va? Före Marquinhos, före. Jag tar honom före. Åh, Militao, jag glömde bort Militao. Han var borta så länge. Men bror, han är alltså... Gabriel Magalhães är bra. Nej, på gud, det där är crazy. Alltså, alla för Gabriel. Om det var förra året, jag hade köpt lite mer det du säger. Men nej. Det här år, han... Han är okej. Okej, han kör bra. Jag tar fortfarande Romero före. Ja, du är inte ensam tydligen att ta Romero före. Inte den här säsongen. Valla, jag tar Gabriel över många mittbackar. Romero har varit skadad lite här där, men Romero, bror. Det är bara personlig preferens. Har Havertz arrived? Va? Jag lirade häromdagen boll, Jani. Sen så grabbarna, många Arsenal-fans, de sa, ej, Havertz, han är här nu. Nej, han är inte här, men han har hittat ändå Men Valla, men han har inte gjort någonting. Han har inte arrived. Han har inte... Det är bättre än Chelsea. Men det är långt ifrån prislappen. Och det är långt ifrån vad många behandlar honom som. Men absolut. Det är inte behandlar, det känns som att alla har släppt honom nu. Nej, alltså, det är verkligen... Kanske bara Arsenal 5. Ja, exakt. Mm. Men jag tror som själv, alltså, jag tror inte, han kanske inte har kommit, men jag tror bara han har hittat mycket mer. Alltså, han har hittat rätt nu i vad han ska göra och hur han gör det. För han gör det bra, alla. Man kan inte hata. Men han gör inte så här, ej, vi vill utmana CL och ligan bra. Nej. Han är inte den tjolen, bro. Han är inte, ej, Arsenal kanske. Ligan? Walla, jag vet inte. Alltså, boys, jag ska vara ärlig, Premier League det här året, det är bara ett titelrace för Liverpool och City har slack. Arsenal-fans kommer bli arga. Jag tycker personligen de saknar den här extra för att vara det bästa laget. Nu när man kollar på PL, tycker ni inte City är det bästa laget? Nej. Jo, alla, jag tycker individuellt, alltså så här, spelare för spelare, de är bäst. Spelarmässigt, de är bäst. De har bara slack. Nej, de har bara slack. Annars, yani, om du kollar senaste åren, allt, vi vet det City som är det bästa laget. Men jag förstår inte vad du menar med att City och Liverpool har slack och Arsenal är bara där än för att ni har slack. Var det så du menar? Det jag menar är, jag tycker personligen när jag kollar på dem så här och har sett hur de har spelat, de gör det väldigt bra, men de gör det inte så här wow bra. Det är inte det där laget jag ser som Liverpool några år sedan, City ett, två år sedan eller flera år. De är inte på den nivån än. Fattar ni hur jag menar? Om de vinner liga, walla, det är nästan som en Leicester-grej. Alltså, det är på den nivån jag ser det. Hur många poäng har Liverpool nu? 65. Ja, men någonstans där. Någonstans där. 65, det är så ett poängs skillnad. Hur många matcher är det kvar? 16. Jag glömde 10. 8 gånger 3 är 24. Så det finns 24 poäng att spela för. Vi snackar om att om Liverpool går rent, det är 90 poäng säsong. Så jag vet inte, ni har inte slackat. Jag tror ingen har slackat. Jag tror Arsenal bara är där med just nu. Nej, Liverpool har slackat. Jag tycker vi har slackat. Hur? Vi har grindat ut vinster som ska vara solklara. Så, nej, ni har inte haft spelare för hälften av de här matcherna. Ja, exakt. Vi har slack på grund av det. Jo, men ni ska inte ha förtjänat många av dem här också. För att ni har verkligen haft busstrupp på många sista minuten. Exakt. Jo, men det är inte slack. Men det är inte wow, vi ska komma in och vinna mot Burnley säkert. Alltså, nu det här året, så vi möter Burnley, det är jobbigt. Kan det vara att andra lag har blivit bättre? Kan det varit så? Alltså att andra lag har blivit bättre. Alltså Bournemouth, jag tycker Bournemouth är ett bra lag. Alltså till exempel i år, det var jävligt bra. Aston Villa har riktigt... Ja, fattar du? Alltså, det blir svårare med att spela. För om man kollar nu, alltså exakt vilka matcher de här lagen har tappat poäng, nu har inte det i huvudet. Men om vi kollar på att City har tappat poäng mot Aston Villa eller tappat poäng mot såna här lag, då är det inte jättekonstigt, alltså... Inte, jag fattar mina släck och du också varit inne på att det inte är samma City. Det är inte samma City och det är inte samma Liverpool. Det är det jag menar. Jo, men kolla, City håller med, men Liverpool har haft så många skador det här året. Och det är därför vi inte samma. Jo, men fattar du? Att inte samma är som att säga att ni bara inte spelmässigt, nej, inte där. Ni har inte haft spelare hela året. Vi har inte haft
Att ni ligger här, bro, det är fusk. För mig är det såhär, hur kan Liverpool ens ligga ett? Tack, det är det jag menar. Men det är inte slack. Nej. Det är fantastiskt. Jag säger slack, men det jag menar är att vi har haft problem med spelare. Ja. Och det har lett till att vi har haft problem i spelet. Klopp kan inte få ut det han vill. Vi har problem speciellt i mittfältet, walla. Men bro, om du har fem spelare som inte startar. Och det jag menar är, vi skulle till och med vara högre om vi bara... Om vi hade den friska truppen som Arsenal eller något hade. Nu håller jag med. Förstår du? Jag menar inte, okej, nu folk kommer... Arsenal, vad säger han? Nej, de är bra. Walla, det är ett skitbra lag. Jag älskar Arsenal-spelare. Jag säger bara... Jag tycker, när jag kollar på det här laget, jag blir inte så här... Wow, ni kan vinna CL. Ej, det här laget, det är PL1, det är 100 poäng i PL. Det är inte den nivån, walla. Tycker ni det, eller? Jag fattar, alltså, på så vis, men det är samtidigt Arsenal. Nej, men så kan du jämföra. Men varför? För att City och Liverpool är inte där, heller. Det är nya spelare också. Nej, ni kan inte komma dit. City kan inte komma till 100 poäng år. Från start, de skulle inte kunna komma till 100 poäng år. Nej. Liverpool från start skulle inte kunna komma till 100. Även om alla är skadefria. Ja, från start. Ni skulle inte heller kunna komma till 100 poäng. Ja, det kanske jag bara... Det är två helt olika. Bror, Mané, vi snackar om truppen Liverpool hade och City hade då. Och maskinen var fullt rullande. Ändå kom inte igång i början heller. Ni har ju många nya spelare i båda lagen. De har inte kommit igång. Det är inte 100 poängs lag längre. Ja, sen ni kör med kids också. Det här Arsenal, med de trupperna från 3-4 år sedan, hade varit börs. Fattar du? Det köper jag. Ja, det exakt det vi kommer fram till. Men den här lagen är inte där heller. Liverpool och City kan inte vara där. Ja, de kan inte vara där nu. Men de kan komma dit. Beror på, vi får se. Nästa år, vi får se vad som händer. Speciellt City, bro, de bryter 115 regler. Bara? Bro, det är sjukt, det är i alla fall. Men... Saka måste jag snabbt bara. Nej, det är många som har skrivit. Många har sagt såhär. Kolla nu Saka. Och jag ska vara helt ärlig nu. Eftersom Koro inte alls är här inne i studion. Hur som helst. Shuno har varit skadad i två veckor. Han har varit skadad, inte tränat. Var inte med i landslaget heller på landslagssamlingen. Cap. Han var inte med, vadå cap? Okej, bro, du har fint hår, men don't push it. Nej, jag capar bara. Hur som helst. Att folk sen förväntar sig att Saka ska komma och briljera borta mot City. Det är så här, come on. Shuno var skadad. Vi kan inte ta den här matchen och säga, kolla vad vi sa. Det är inte rätt match. Nej, du kan inte använda det som en sån. Men samtidigt också, det är så här. När det har, nu senast tiden har varit många matcher nu som ändå varit alltså, heta. Det var CL och det var den här matchen och något innan det. Då du vill ändå att någon av dem man kan turna på. Alltså förstår, visa ändå lite att du är alltså, grabbarna någon gång. Alltså det är inte, jag vet inte, jag kan inte peka ut en stor match nu senaste matcherna som han har varit så här, wow. Senaste vad då? De hetaste matcherna de senaste, pratade till Champions League, båda mot Porto. Han var inte, det är inget speciellt. Okay. Nu mot City. Okay. Sen, vad har mer spelat senaste tiden? Du sa, bro. Jag säger de senaste matcherna, bro. Walla, han har inte spelat. För innan alltså, Porto, Porto. Vi snackar 2-2-2-2. Ja, 2-2. Två mål. Jo, men jag pratar om att när du har väl, alltså, det är en grej att göra mot Luton, två mål, ja absolut, okay. Det kan alla göra. Men sen när det väl gäller CL, åttondelsfinal, det är då alla vill se att du ska köra, du ska ha den Shuno. Samma sak när det är mot City, det är, titel, fight bro, då du ska ändå vara den Shuno om folk säger att du är den här starboyen. Men det här är också någonting, vadå, ska varje match, det är stor match du måste leverera? En av dem i alla fall. Ge mig en av dem bara. Okej, okay. Så han inte levererat någon stor match i år? Jo, det är inte det jag säger. Jag säger inte det. Men han har, jag fattar inte, levererat en av dem. Han har gjort en av dem. Men alltså, han plockar matcher så här. Men kan du göra med alla spelare. Så kan vi göra. Så kan vi göra med alla spelare. Nej, för vissa spelare kommer, alltså de kan turn up oavsett vad. Alltså de kan bara turn up. I Premier League? Nej, nu pratar jag alltså allmänt. Nu pratar jag allmänt. Men vi jämför inte saker med allmänt heller. Va? Det är det folk gör? Nej. Vem har gjort det? Man kan tro helt plötsligt jag blev Saka försvara. Vad händer här? Jag vill bara säga. Wallah, jag såg Koro. Han chillade så här. Med luren. Sen så fort han sa Saka, walla kurama. Så han gick fram och nu han började eka där i bakgrunden. Vadå, vad har han gjort? Vad har han gjort? Ni hör det eller? Alltså vi kan ta enskilda, för folk har pratat om Foden hela året. Jag själv är en av dem. Rated Foden lite högt. I landslaget han var bush. Håller med. I mot Arsenal han var skräp. Håller med. Så varför vi kan applicera det på. Jag var den som satt här och sa Saka är över Foden och ni alla grillade mig på grund av vem det. Vem vill jämföra med i Premier League? För vi kan ta vem som. Nej, walla, ni snabbt. Nej, snabbt. Jag tänkte bara på alltså Vinny. Jag ska inte jämföra med Vinny, men på Gud finns folk som har med Rodrigo, eller hur? Folk säger att han är över Rodrigo. Ja, visst säger folk.
Där till exempel, där jag vet att Rodrigo kan ge mig mer på en stor match än vad Saka kan. Det är det jag försöker säga, fattar du? Jag säger inte att han absolut inte kan leverera. Men om det är stor möte imorgon, jag kommer inte vilja... Alltså då, det finns många spelare jag kan ta före Saka. I den alltså, i nivån han är i. Inte, jag försöker inte jämföra med andra. Med fuskgrabbarna? Nej, jag försöker inte säga att Mbappé alltså, är fel. Världsklass fusk. Ja, exakt. Där håller jag inte med dig. Av de som är där, det finns andra jag hade tagit. Ja, det finns andra. Du sa många. Ja, många. Jag kan vara så många också. Ja. Alla, det är konstigt. Ska vi rabbla upp dem eller? Jag vet inte, sitta och rabbla upp, men det, nej, alla, det finns. Nej, det går vad jag vill, men skitsamma. Nej, nej, vi kan rabbla. Om vi bara pratar Prem. Walla, vi kan göra det här nu. Ah, vi bara pratar Prem. Nu har det varit jobbigt, för jag pratade inte bara Prem innan, vet du va? Nej, jag pratade. Walla, när jag gick in i konversationen. Grejen, walla, det chillade du. När jag gick in i konversationen så pratade jag allmänt. Alltså, fattar, jag pratade. Jag tänkte, walla, jag tänkte bara på Rodrigo. Du kan redan nu ta två grabbar i Arsenal. Det är det. Nej, Mbappé, vi kan inte jämföra kan med, för vet, ingen jämför med Mbappé. Vänta, vi har ju världsklassnivå nu. Så vi ska inte, det är KDB tillhör världsklassnivån, Haaland tillhör världsklassnivån, Mbappé, några spelare. I Premier League, vi har en fusknivå sen här under. Och vad är det, så här, Foden? Foden, nu vet han här spelare, Han säger att han kan nämna många, eller han äggade honom. Många, han jag nappade, håller med honom. Ja, men kolla, om vi pratar Premier, jag tar tillbaka många. Jag säger några kanske. Nej, du kan lägga flera. Okej, säkert. Foden, Martinelli, Trossard. Martinelli. Jag tar Martinelli i alla fall. Vänta, nu vet du vad? Men, klipp allt det där och tillbaka till det här. Du sa nämn. Okej, men kolla, pratar vi Prem eller pratar vi? Du sa Prem. Okej. Nej, men walla, jag tänkte allmänt. Det bara snabbt gick såhär. Kör Prem. Kolla, jag kommer de spelarna som jag hade haft tagit i en stor match. Jag hade tagit Foden för honom nu i alla fall. Jag hade tagit... Men också walla, det handlar om vilka man har bredvid sig också. På gud, det handlar mycket om det. Har du Rashford över honom? Säg det, stor match. Stopp. Walla, jag kanske tar Rashford för honom. Audubillah. Sluta. Nej, walla, nej. Även om det var en bait, jag tycker inte det är så farligt. Alltså för att... Walla, det är farligt. Låt mig säga sin, fortsätt. Walla, jag kanske bara gräver mig. Sorry, walla. Du stressar dig. Nej, bro, kanske walla, jag kanske missa. Jag kanske tänkte helt fel, walla. Walla, när man tänker efter, det finns inte så många spelare på den här nivån. Men det finns inte så många kanske spelare alls. Det är det, men det finns inte så många spelare på den här nivån. Det säger ganska mycket om honom också. Men då kanske också, eller, nu det låter man inte hata, walla, hata det, walla, rata Saka, alltså, på gud, nu låter man hata. Jag vet inte varför du gör det här för. Det nej, finns för att, inte många grejen spelare. Är direkt när vi gick in i konsumtionen, jag tänkte direkt, alltså, jag tänkte bara Rodrigo, jag tänkte på Vinny och sådär. Men så det här. Finns du vill inte ha Kuro-stad, du ser Kuro bränner på det här, du vill... Nej, på gud, yeah. Nej, för walla, jag back, alltså Saka, walla, jag back honom. Men, sanningen, du har gjort det. Walla, jag back honom. Så jag fattar inte det. Men nej, för att på gud, när du, alltså... Han menar bara stormatcher, han har varit lite sämre. Han menar inte alla. Nej, kolla, alla, nej. Han har varit inte alla, men jag säger bara att det finns vissa spelare som jag hade tagit över honom i en stor match. Jag tror vi har väldigt mycket recency bias med honom. För att det har varit mycket prat om Porto. Vi är medvetna om att han inte var bra på Porto. Vi har varit mycket medvetna om att Saka mot City gjorde inte sitt. Men om man kollar tillbaka, alltså han är gjort sitt. Han är där, visst. Där. Alltså, jag håller med. Alltså, jag håller sen med, jag vill inte ta upp det. Han gjorde mål mot oss. Det var skitmål, men han gjorde mål mot oss. Jag kommer ihåg det där. Jag vet inte. Jag kommer ihåg när vi pratade. Men rabbla upp alltså. Jag borde släppa det här nu. Okej, Cole Palmer, skulle du? Cole Palmer, det där är för tidigt, bror. Nej. Alltså, vi pratar om nu. Skulle du ta honom före Saka? Nej, jag hade inte tagit honom. Foden? Foden, ja, kanske. Ja. Martinelli? Nej, inte Martinelli. Trossard? Nej, inte Trossard. Bernardo Silva? Bernardo Silva, i år. Ja, Bernardo Silva, vilket ja. Bernardo Silva, absolut. 100%. Vittoma? Nej, inte Vittoma, bror. Vittoma har inte spelat. Nej, vad är Vittoma? Nej, det är den värsta skadan. Sluta, de här chillar lite. Man sa Bernardo Silva. Det är crazy, bror. Det finns levels. Vi pratar om en level. Men, ja, lägger vi han världsklass eller fusk nu? Bernardo? Ja. Låt han vara. Låt han chilla dig med alltså, de sköna grabbarna. Förra året Bernardo, bror. Nej, men alltså allmänt nu. Allmänt. Alltså i år han har varit jättedålig jämfört med förra året. Jättedålig. Men alltså alla kan ha slack-säsonger. Ja, Messi hade, Ronaldo hade, men alltså men vi vet ändå. Ska vi prata om i år eller vad vill du prata om? Jag pratar allmänt bara. Alltså, ja, då Bernardo Silva är över honom. Då Bernardo Silva över. Ja. Alla säger ju det. Ja, men alltså har vi lagt han i världsklass-auran eller är han i fusk-auran? Han är jävligt fusk, bror. Han är jävligt fusk fotboll, bror. Vi kan hoppa över till Allsvenskan. Det var mycket, mycket, mycket Premier League här. Kör. Jag ville bara ta upp en grej. Jag såg en meme som håller på att gå just nu. Varje gång Saka har en dålig match. Han haltar från planen. Har du sett det här? Det finns varje gång. Han har en stinker. Han haltar. Han ligger här, du vet. Han går sakta. Han har ont i henne. Alltså inte bara. Men det här är alltså på riktigt. Det är min som nu har gått bra. Efter City han har blivit utbytt. Ja, men vi visste att han var skadad. Ja, vi visste att han var skadad också. Så han är skadad. Cap, man var skadad. Det är mycket press, bror. Det är som när du missar ett skott. Sen du kollar på gräset. Straff, du vet. Straff. Du har skjutit honom. Nej. Saka, han är duktig. Alla. Ska inte brännas där. Men platsar han i Djurgården, bror? För Djurgården slakta 4-1. Rött kort,
Men it is what it is. 4-1. Baras lag, ditt lag eller? Har du lämnat dem? Jag vet inte än, bror. Okay. Han vill inte, men han vet. Lukas Bergvall, stjärna. Marcus Danielsson, straffskydd. Straffskydd. Mm. Gulliksen fick göra mål i allsvenska debuten. Mm-hmm. Så här, vi hade tur. Inte för att vi inte hade vunnit matchen, men vi fick ett tidigt rött kort. Ja, 20 minuter. Göteborg fick alltså, ett tidigt rött kort. Så det var skönt. Mm. Det öppnade upp matchen. Och jag tror vi hade haft det väldigt mycket svårare om det så att de hade haft fullt trupp. Men grabbar, rött kort, det är deras problem. Det är deras. Ja. Inte vårt. Men jag kan säga, jag är på guys ju. Jag är på guys, okej? Okay? Vi torskar 4-0. Nej, det sånt händer alltså. Om du inte vill spela med dina bästa spelare, varför försöker du vinna matchen? Säg till mig. Ah, testa bara nytt. Nej, nej, nej. Du har en spelare, han är lovande talang i Allsvenskan. Mohamed Bawa. Ni har inte sett. Walla, nej, Walla har inte sett. Ni har inte sett det jag har sett. Inte. Walla, du vet när en spelare... Sen nu när han kommer, om ett år, inshallah. Alla pratar om honom sådär, inshallah. Man kommer säga, ej, Ahmed, ej, det var en shuno han att prata om honom. Kolla bara. Men Paulus Abraham gjorde mål mot er. Mm. Och jag ratar Paulus. Mm. Walla, jag tror han kommer ha en bra sång. Han har padin och gjorde mål. Men han är skön. Skön, ja. Väldigt bra. Alltså på Gud, jag tror genuint han har en bra sång det året. Walla. Hoppas. Inte sådär. Hoppas. Jo, jag tror. Problemet är bara att han spelar i Göteborg. Ja, men jag tror han gör det bra där. Jag alltså, tror också han kan, absolut. Att näta i den här matchen var inte lätt. Han gör det. Nej, nej. Men jag måste bara snabbt. Jag måste ge stor respekt till alla Sveriges hemmafans som hade hemmadebut den här omgången. Mm. För vilka jävla inramningar. Ja. Och jag kollade på i princip varenda bara för att få uppleva dem. Mm. Wow! Det där är en grej med svensk fotboll. Man måste bara rata oavsett vilket lag man hejar på, bror. Svenska fans är ändå... Det är top-notch. Alltså. Det är top-notch, jag ska inte ljuga. Men det spelar ingen roll vilket lag du hejar på. Ditt lag kan vara i superettan, bror. Alltså, de kör för dig. Alltså. Det är svenska fans, bror. Därför också går, de går ganska viralt också ofta ute i Europa. Ja, helt otroligt. Bro. Jag såg AIK, så jag tänkte, alltså, men ingen är som AIK, alltså. Jag ska vara ärlig. Sen när jag såg bilden, när jag zoomade in, du vet. Exakt. Läsa vad som stod, vad som fanns där på. Sen du skickade på Hammarbys. Hammarbys var jävligt bra alltså. Jag var speciellt först. Nej, du skickar det gör ont va? Nej, det gör inte ont. Det är bra för allsvenskan. Jag blir med. Ja, när det gäller tryck alltså, jag hör folk ratar sig AIK högt i världen yani. Sverige är högt i världen. Walla. Ja, Sverige är ganska högt. Ja, ni vilka måste. Men grejen är, alltså när du åker till England Premier League alltså då det är mycket turister. Alltså det är så här, du vet det finns inte sån där klack sådär för att mycket är bara turister, folk som åker dit på semester eller bror, kolla Spurs bror. Son har hela Sydkorea där. Alltså, det är jättemånga som går dit och supportar oss, fattar du? Men det är turister. Det är inte så att de står i klacken och sjunger för sitt liv. Sen det är för fulla också, alkoholister. Ja, britterna också, bror. Vi alla vet hur de funkar. Har ni, vad heter det? Det är crazy, walla. Walla, värsta folket utomlands, det är britter. Chilla, boys. Walla, vi kommer starta en sån här... Vad är grejen alltså? Nej, walla, vi kommer gå in i en sån här... Walla, värsta folket utomlands, det är britter. Varför säger du 3 gånger? För att han vill gå bort. Vi ska prata om det där. Britter är värst. Jag har inte sett, jag vet inte, men... Britter är värst. Sanien. Men har ni suttit i klacken i Allsvenskan? Ja. Du har varit där, eller? Ja, jag var på några stånd en gång. Walla, kolla, jag ska tycka. En gång när jag var yngre. Min första match, vi gick med laget så här. Vi gick till några stånd. Första matchen var så här, det var någon Europa-match, kval. Det var inte så mycket fans överhuvudtaget, men vi gick dit med vårt lag. Av någon anledning, de satte oss i några stå. Våra lagledare, jag kommer ihåg. Vi var typ 15-16. Vi kom till några stå. Jag har aldrig gått på match. Flera av oss, vi har inte ens alltså, kollat på AIK och sådär, fattar du? Men vi kommer dit, några stå, folk börjar sjunga. Och vi bara står och kollar, vi njuter av matchen. Vi tänker inte så mycket på det. Men när vi väl kom dit och vi märkte... Alltså, det är press att stå i några stå. Det var en kille som kollade bak på oss. Han skrev, sjung nu för helvete! Bra, vi kan inte, alltså du vet. Sen det kanske det inte våra, vi 15-16, man låts bara några stå. Det var inte den här, vi valde det så. Vi vill bara kolla matcher, fattar du? Några stå där, du måste sjunga. Det hände ju honom, exakt samma sak. Exakt samma sak. De leker inte, bror. Man sa, vad sa man? Visa att du kan texter eller någonting. Ja, jag såg också till slut, jag mimade alltså. Jag lovar, jag mimade flera gånger. Sen dess, bror, hatet började växa. Mm. Men AIK, VSK också premiär ju. Katastrofal match, måste jag säga, AIK. Ja. Väldigt dåligt presterat. 1-0, nice, men... Vad förväntar du dig, det är AIK, bror? Nej, men alltså, jag förväntar mig i alla fall mot superettan lag som kom upp nyss. Presterade lite bättre, men... Men då vet du vad dina förväntningar ska vara från dem nu. Men grejen är, de var dåliga förra säsongen också. Ja.
Och nu de här spelarna som är där nu, jag kollar inte allsvenska så där, men det är inte nice. Det har inte varit så mycket värvningar heller. Alltså, jag trodde att AIK, du vet, i och med den säsongen de hade. Jag vet inte hur det ser ut nu, yani, ekonomimässigt, men du skulle gissa på att AIK har mycket pengar. Men alltså, det känns inte som att de har hämtat in många spelare heller. De har inte, det är samma skräp. Alltså det är bara... Hey. Så det här Shuno biter varje gång han får läge och alla. Nej, men det är mitt en lag, max. Alltså, jag tror inte det finns många AIK-fans som kan helhjärtat sitta och säga att de kan vinna ligan, bror. För att, absolut inte. Det är inte. De är inte på den nivån just nu. Och deadline day, den är över också. Den har gått och passerat, långt passerat. Ja, vi får se. Alla. Det kommer intressant, bror. Kan de nå topp 4 då? Alltså, om de har en dunne som... Alltså, om alla överpresterar, obviously. Mycket möjligt, men... Men då ska mycket till också. Men alla, jag vet inte, jag tror på AIK. Det är ett sånt där lag man måste räkna med. Vänta, vad menar du med det? Alltså, om vi säger inte vinna. Nej. Alltså, jag tror att topp 6. Okej, okay, den är rimlig. Alltså, kolla, jag vill inte hata på... Om vi ska vara realistiska... Ja, vi måste vara realistiska. Om vi ska vara realistiska så har de inte någon chans på topp 3. Realistiskt. Sen om de överpresterar. Jag är ny allsvenska tittare. Har allsvenskan haft så här starka lag samtidigt tidigare? Ja. Det känns som Malmö, wow. Häcken, wow. Djurgården är wow just nu. Har det varit så tidigt? Walla, jag släcker. Nej, det är jämnare nu. Det är jämnare bland... Där uppe. Ja, fast sen, jag tycker ändå det skiljer lite väl mycket mellan Malmö och resten. Fortfarande. Ja, de är bara... Lite sådär. För många säsonger de vinner år på år. Men annars... Under Malmö så tycker jag det blev mycket jämnare än vad det har varit tidigare. En i ettan och sen 2, 3, 4. Ja, lite sådär. Kalmar, de här grabbarna, Häcken, Elfsborg. Det är ändå lag som konkurrerar. Ja. Det gillar vi. Allsvenska fyller 100 år. Allsvenska fyller 100 år. Grattis, Khalid. Shukran. Baran. Säg det ni. Det var er. Ni startade. Det var alltså, jag kan nog bara. De vill ta det där. Ja. Väldigt simpel, vi hade en diskussion innan kameran sattes på om Rodrigo och Vinny. Jag vet att det finns många som säger att Rodrigo är bättre än Vinny. Ja, många säger Och det var en diskussion och Khalid tog sitt parti ganska snabbt i den här diskussionen. Han sa Rodrigo är en bättre dribbler än Vinny. Inte bara det. Han är mer cleans också när det kommer till målet. Är han bättre fotbollsspelare? Nej, alltså all round. Han är inte bättre än Vinicius. Jag tar Vinicius först. Så vad är Vinicius bättre än Rodrigo på? Han kan passa. Intressant. Han kan springa. Intressant. Inte bara det. Hans IQ är lite högre också. Intressant. Ja, alltså när det kommer till fotboll, jag letar efter person som kan IQ mest. Det är därför jag tar Thomas Müller topp 10. Men Rodrigo är en bättre dribbler. Ja, bättre dribbler. Och vad baserar du det här på? Baserar? Kan du göra din man? Kan du göra din man? Ja. Och du menar att Vinny kan inte? Han kan. Ja. Men Rodrigo var mer effektiv. Det är bara det. Jag är inte crazy nu. Wallah, jag är inte crazy. Well, nej, alltså grejen är, jag ratar Rodrigo obviously. Ja. Jag tycker Rodrigo är fusk. Han är en jättebra dribbler. Men att jämföra honom med Vinny som dribbler, wallah, det låter lite... Men vad är en dribbler för dig då? Är det någon som gör tricks och flicks eller? Nej, en del av det absolut, men som du ser också kan göra sin man. Wallah, du... Alltså, Vinny gör så här Walker och grabbarna. Alltså, om du kan göra bort Walker, bror, då du är en bra dribbler i mina ögon, förstår du vad jag menar? Det säger inte allt såklart, men bror, jag vet inte. Wallah, jag tycker, du som inte är Real Madrid-fan eller har kanske, jag vet inte vad du har sagt i det här, vad tycker du i det här? Det är Rodrigo. Räknas att peta bollen och dribbla som du har dribblat. Du har gjort i man. Du har gjort i man. Du har gjort i man. Ja. Då Vinny har gjort det mer än Rodrigo. Läken, jag förstår honom när han höjer Rodrigo till en viss nivå att han är mer klinisk. Eller när han säger att han dribblar bättre. Han har mer brasse i sig. Grabbar, han har mer alltså, snurra runt. Jag ser tre boys. Tre boys på Rodrigo. Rodrigo har mer brasse i sig, bror. Han är mer brass än Vinny. Vad betyder det? Kan du förklara? Det betyder att han kan snurra runt laget. Bro, och göra han spelar han är närmare Neymar när det gäller den här flair än Vinny. Intressant. Jag måste vara ärlig, bror. Vänta, du säger Vinny, Rodrigo är mer flärd än... Än Vinny? Ja, jag svär. Bro, vad? Jag ska inte gå in, för jag orkar inte. Det ska inte handla om mig nu. Rodrigo? Det räcker, bror. Ser du? Vinny, han är... Mer flärd. Det är exakt det här han inte är. Vad? Så ni när Vinny rörde Rabona över Walker? Kommer du ihåg det här? Han är vad spelar det här? Bort Vinny. Kommer du ihåg? Det känns som att Vinny är helt bortglömd nu. Walker är inte bortglömd. När det gäller flärd, när det gäller... Ja, Neymar kan göra bort Walker, bror. Ja. Ja, han kan, bror. Kom igen. Vänta. Okej, nej. Jag vill höra. Vad tycker ni om Rodrigo när det gäller hans flärd? Är det push? Nej. Absolut inte. Men jag tycker bara, du vet. För mig, när folk har pratat om att Rodrigo är bättre än Vinny. De säger att all round... Han är bättre på, du vet, alltså det mesta dels på fotbollsplanen, okej? Men jag tycker bara att det här dribbling och allt det där, du vet, Vinny har en så mycket högre
alltså, han är mycket högre nivå när det kommer till de här grejerna. Ja, det är inte, för mig är men vänta, ni hör inte vad vi säger. Om man ska bestämma vem som startar, Vinny... Nej, skit i det, bro. Flärd. På koraner och Rodrigo kommer inte i närheten av Vinny. Champions League-final imorgon. Det är Champions League-final imorgon. Vem startar du? Jag startar Vinicius. Vi har inte pratat om det. Det är inte det jag pratar om. Jag var osäker. Alltså, det finns kvaliteter en fotbollsspelare kan ha som är bättre än någon annan. Men det betyder inte att du är en bättre fotbollsspelare bara för det. Alltså, jag kan köpa att Vinny... Nej, att Rodrigo kanske kan göra mer än honom. Men... Men Vinny är så mycket... På gud, han pratar om dribble. Alltså, vad snackar... Alltså dribble, vi pratar om den som är bäst i världen. Okej, om jag säger så här... Nej. Vem är bäst i världen? Vem vet honom? Om dribbling är... Vadå om? Dribbling är allt. Vem är bättre honom? Mbappé då. Vem är bättre honom? Mbappé är bättre. Okej, vem är bättre efter Mbappé? Leao. Är Rodrigo där? Vill ta Leao också? Är Rodrigo där? Leao. Leao är bättre än Vinny. Ja, jag hämtade det där. Så. Grabbar, på att dansa salsa, på jogga bonito. Hallå, Rodrigo gör inte jogga bonito. Jo. Nej, valla, vänta. Rodrigo är inte jogga bonito. Bro, vissa av hans mål. Rodrigo är inte överstegsfint, dribbla, lägga det här ibland. Det är inte Rodrigo, bror. Valla, alltså vänta, Vinny är mer än Gaucho än Rodrigo är Gaucho. Valla, fattar inte. Valla inte, bror, snacka bara. Vinny är mer Gaucho. Okej, om jag säger så här. Fattar du vad du säger? Jag säger så här. Ja, tre grabbar. Hur är det sjukt? Nej, säkert, bro, jag vet. Oh, ja, jag vet. Om du hämtar Rodrigo där, alla blir tunnade. Så. För han är fusk också. För han är fusk. Jag vet det. Men han är fusk. Ja. Han är jättebra. Ja. Men bara för att du säger att du pratar som att Vinny inte kan göra det där, bror. Bro, jag säger inte han att han inte... Han bro. Kan han göra det? Kan han göra dem? Han kan, men kommer förbi dem. Det handlar om effektivitet nu. Jag säger till Rodrigo är mer effektiv. Om du lägger två spelare, en skickad, han passar ut den. Vinicius, vad gör han? Tunnlar, sen han springer. Så han har gjort dem? Han har gjort en. Den andra tjonen gör 2, 3, 5. Grabbar, när det gäller att dansa... Grabbar, ni ser... Jag vet, ni är Real fans också, ni ser inte det. Om du kollar på Real Madrid... Bro, Vinny är baila! Han dansar inte. Vad är det de säger till honom i Spanien? Håll på att dansa, baila Vinny, baila Vinny. Rodrigo dansar inte, bror. För han, bror! Vet du varför? Varför? För när han gör tap-in, han dansar. Jo, men det är inte bara det. Det är också för han är den tjonen... Jag fattar med absolut, 100% det är det absolut. Men det är också för att han är bror. Alla vet, när han får bollen, han försöker skämma ut folk. Speciellt när han är på, om folk har varit med honom. Om folk har varit med honom och hållit på Valencia någonting. Han vill komma dit och han vill, wallah, han vill ha YouTube highlights. Rodrigo gör inte sånt. Okej. Han gör inte sånt. Om jag säger så här, jag måste säga det här. Hazard eller Vinicius? Vem bättre? Nej. Låt mig experimentera. Låt mig lägga socker och salt och allt som är nice på fingrarna. Vem blir bäst? Eller vem är bäst? Ja, det är den. Hazard eller Vinicius? Bro, du pratar om en kille som är 22 år, bror. Jag frågar bara. Jag hade tagit Vinny, bror. För mig är det sjukt ändå att när man ser Gaucho, alltså. Baila, Maila eller dansa, ha kul på planen, göra kaos på planen, inte mål och sånt, ha? Dribbla, mibbla. Du kan inte jämföra Rodrigo med bara, jag ska säga, okej. Okay. Om vi nu bara ritar streck fram till målet från sin kant. Mm. Rodrigo oftast högerkanten. Mm. Okej. Okay. Vi lägger båda i vänsterkanten. Ja, lägg båda vänster. Okay. Om jag ritar streck till målet. Vinicius är ganska linjär. Ganska rak. När du ser Rodrigo, den är sådär. Oh, för han har gjort några grejer fram till målet. Och han har lagt in den. Vad har det här med Gaucho göra? Det har med att han dansar sig fram. Vinny, han är ganska... Kolla, när jag säger det här, vad låter det som? Han kan inte dribbla. Det är inte det jag säger. Han kommer också göra så här ibland. Vänster kan inte peta, skicka Araujo ibland. Han gör det här. Kolla nu, jag kan säga så här. Men när det gäller dansa sig fram. Men ska vi säga så här. Kan Rodrigo göra lika mycket som Vinny kan peta dem gå? För han är inte lika snabb, eller hur? Nej, men om han hade kunnat gjort det lika också. Okay. Vinny, kolla nu. Vinny, alltså, du menar, nej, absolut inte. Vinny behöver inte heller göra all det här jobbet. Exakt, okay, han behöver bara peta det. Men vi kan se...
att Vinny har mer Joga Bonito i sig än Rodrigo. Ah, okej, okay, så vänta, menar du nu att Rodrigo gör det mer än Vinny? Nej, jag säger bara, du kan bara kolla också. Du kan kolla på dem, jag fattar vad du menar, absolut, 100%. Du kan kolla på dem, du ser Vinny har mer Joga Bonito i sig. Du kommer se alltså, kommentarsfältet han kan göra grejer som Rodrigo inte kan. Eller, ja, han kan. Fattar du vad jag menar? Ja. Nej, nu pratar jag bara dribblingsmässigt. Alltså, han flärd. Kan, absolut, för han är snabbare och han kan göra vissa därför saker. Därför säger jag att han är mer flärd än Rodrigo. Rodrigo han väggar sig förbi, han passar med någon och sån här. Han spelar med fotboll. Han spelar med fotboll fram. Fattar du? Och det är det enda han gör och han gör det fantastiskt. Nej, det är inte du det. Du ser inte honom dribbla. Han dribblar vilka gärna. Ni måste tänka att Rodrigo kör höger ytter. Det är inte hans position. Vi alla vet det. Han är vänster ytter. Alla vet det. Det är lite jobbigare att göra sin grej som vänster ytter i höger kant. Som högerfotad. 100%. Men han gör det ändå. Och när han kommer till vänsterkanten, Real, de gillar att köra 10 gubbar på vänsterkanten. Wallah, han gör grejer. Du blir så här. Hur kan du göra det här i boxen? Han sitter och snurrar som delirningen. Han är fusk på fotboll. Han är fortfarande. Exakt. Han har mer jinky med jinky. Säg till dem. Säg till dem. Alltså, alla, jag fattar. Bro, det är inte svårt. Koro gillar det jag säger. Det är inte svårt. Han gillar det jag säger. Well, are we crazy, bro? Nej, bro, han är på grund av det här. Vet du vad du gör? Gå hem och kolla. Han sa Gocho, dribbla och Vinny och Rodrigo, samma mening. Nej, sluta. Chilla. Försökte göra så här. Om vi ska prata, Gocho, släpp han, va? Han är över. Nej, jag menar. Alltså, den typen av, alltså, fattar du? Kolla. När det gäller Neymars flärd. Vi tar Neymar. När vi pratar om Neymars flärd, okej? Har du Rodrigo... Är Rodrigos flärd närmre eller Vinnis flärd närmre? Rodrigos. Det är Rodrigos. Vinny. Anthony, du. Walla, jag förstår inte hur. Jag förstår absolut inte hur. Och jag ska säga det, jag förstår inte, bror. Säg det. Vad ärlig, bror. Vad är du där? Du fastar, bror. Min hjärtan. Helt ärligt, bror. Hur många Real Madrid-matcher har du kollat i år? Walla, jag har kollat flera matcher. Och det är inte så här, jag har kollat mer än hälften. Och du säger att Rodrigo är med flärd. 100%. Jag vet att du kollar på en max. Nej. Alltså, alla säger, hej, Walla, jag gillar bara det skrädd. Men på något sätt, jag har rätt hela tiden. Hur har du rätt? Bror, jag vet inte hur många rätt du kommer ha efter avsnittet. Jag tänker inte gå in all in. För mig är det helt sjukt. Ja, men kallas. Det finns ingen dribbler på den här planeten idag som är bättre än Vinny Jr. Okej, får jag säga den här frågan? Walla, ibland vi säger samma sak. Men vänta, du vet, förlåt, snabbt bara. Vi hade en diskussion, Mbappé och du var med. När vi hade Mbappé och Vinny. Vi sa Mbappé hade mer, det var mer speed, inte göra bort. Alla vi kom överens om att Vinny är den som gör bort mer. Han gör mer bort än Mbappé. Så vi är överens om att Vinny är en bättre dribbler än Mbappé. Det var vi överens om då. Jag kan hålla med. Okej. Är Rodrigo bättre än båda? Bror, Rodrigo, walla nej, alltså det här är jättekonstigt, som att han droppar micken. Jag säger, när det gäller, nej bro, för när det gäller att göra sin gubbe, man kan göra det på olika sätt. Du kan väga igenom han, du kan pacea förbi honom, du kan dribbla, du kan göra mycket. Mm-hmm. När det gäller just flärddelen, dansa dribbling, runt. Dribblandet. När det gäller, du gör så här grejer. Sjuka grejer. Nej. Vinny är där, bror. Walla, jag förstår inte. Om det låter som att jag säger Vinny, han är sämst. Nej. Han är bland de bästa i världen. Jag säger just när det gäller den där lilla flärdelen, lilla dansadelen. Jag har Rodrigo över Vinny. Det är bara det. Sen vem jag hade startat? Vinny. Men vem då... jag tycker gör sin gubbe oftare? Okay, det är Vinny. Okay. För han petar ju förbi. Vem gör sin... Men när det gäller att göra sin gubbe med dansen. Med dans. Okej, okay, så Rodrigo är bäst på att dansa. Han är en dansare, bror. Han gör bort folk. Han är baila, han gör bort folk. Vinny han är baila. Nej, han gör bort mer. Båda gör. Nej, han gör bort mer. När det gäller den. Dansa, gäller baila, den. Maila. När det gäller det här sträcket till målet så här. Jag vet inte vad han pratar om, bror. ja, han så, det är det han menar. Ja, menar ja. Så han är bättre, än Mbappé. Han är bättre än Vinny. Han är bättre än Leao. Han är bättre, det är vad du säger. Vad menar du, bror? Du menar Vinny etta och sen Rodrigo bättre. Nej, du sa Rodrigo är före Vinny. Och Vinny var före Mbappé. När det gäller att dansa, Rodrigo över Vinny. När det gäller att göra sin gubbe, allt det jag säger. Då du kan, alltså Vinny, han har ju mer... Han har pacen och han har den här... Han skickar det. Han taggar. Men tack för att du sa det. Rodrigo kan inte lita på sin pace lika mycket. Han är inte lika snabb. Nej. Han måste göra de här grejerna för att komma förbi sin gubbe. Vem har skämt ut mest försvarare? Vinny. Men bro, vad är det du menar? Vem har skämt ut mest? Hur skämmer man ut en försvarare? Bro, genom att tunna dem, skicka dem. Jag menar inte han är skit. Jag menar bara Rodrigo dansar. Nej, ofta vi kan fråga dig. Vem har skämt ut mest? Du sa Vinny. Ja, han har gjort det, för han har försökt dribbla mer än Rodrigo. Exakt. Vad är det du menar? Han är bättre. Man får spela sin position, bre. Nej, Vinny var skadad många månader. Rodrigo var på vänsterkanten. Han hade en svacka, bro. Ja, då var det en svacka. Ja, bro, han hade... Alla spelare kan ha en svacka, va?
Ja, Vinicius hade två. Nej, bro, Vinicius hade inte sådär lång, har aldrig haft en sådär lång svacka. Wallahi han hade. I Real Madrid? Ja. Var inte Benzema som sa, wallahi han spelar mot oss. I swear on my mother. Innan det här, wallah. Nej, du kan inte säga innan. Han var där två år, tre år. Han var ass. Vem? Nej, jag snackade om innan han kom igång. Jag snackade om de åren, bror. Rodrigo var inte med i bilden då, bror. Jag snackade om första åren. Alla vet, okay. Han dribblade bara. Och skotten var hemska. Ja, du kan inte ta fram de jag åren. Jag vet bara, Rodrigo kom in och dribblade. Det var inte så. Vadå? Walla, jag förstår mig. Walla, vår definition av dribbling är bara lite olika. Jag säger så. Nej, du gör din shuno bara. Och vem gör sin shuno mest? Mbappé. Fuck, okay. Vem gör sin grabb mest? Mbappé. Nej, skiter. Vinny eller Rodrigo? Vem gör sin grabb mest? Rodrigo tycker jag. Håller du med honom? Nej, Vinny kommer förbi sin grabb oftare. Jag måste hålla med. Han kan lite. Jag tycker Rodrigo. Men när jag sa sträcket, grabbar. Sträcket. Han har fastnat på något sträck. Jag har inte kopplat. Kolla, jag fattar vad du menar. Du förstår vad jag menar. Jag fattar vad du menar. Men det säger inte att han är en bättre dribblare. Fattar du vad du menar? Det jag säger. Vinny behöver inte göra det där. Exakt. Wallah, vet du vad jag tycker? Vi går vidare till nästa. Vi har fastnat lite mycket. Jag ser Rodrigo. Kommentarsfältet, ni kan också joina in där. Walla, jag vill verkligen bara ha kommentarsfältet. Nej, jag bryr mig inte. Walla, jag undrar verkligen. Ja, men obvious. Vad så vet jag, Rodrigo, Ahmed Rodrigo, de här två Vinicius. Säg vad vi men vad? Bro, man kommer klippa så det kommer vara vem som är bäst. Akta dig, bro. Det är han som kommer göra sådana grejer. Nej. Men move on till next one. Jag ser Rodrigo ändå. Kuro sa Rodrigo, Ali sa Rodrigo. Han är mer silky. Vi tänkte köra ett segment. Underskattad, överskattad eller... perfekt rated. Wow. Och vi har några namn. Och om ni har andra namn, ta upp dem här. Ja. Men vi förberedde några som kan vara lite mer intressanta för folk. De gaggar inte de här. No. Nummer ett. Harry Kane. Underskattad. Placerad vart? Eller vadå? Perfekt placerad underskattad, vart. Underskattad. Alltså, rate han perfekt. Han är där han ska vara. Alla rate han. Vart är han rated? Nej, svara på frågan. Vad tycker du? Är han överskattad och underskattad eller är han perfekt rated? Vet vad alla tycker om honom. Men vart är han liksom placerad? Det är det Bram, jag vet du då. Vet vad folk säger om Harry Kane. Tycker du att han är underskattad eller överskattad? Jag tycker han är överskattad. Okej, enkelt. Varför? Varför då? Du har inte vunnit något skit. Du går till Bayern nu. Sämre liga, bättre lag, monopol. Grattis, du gör mål som vanligt. Du har alltid gjort det. Sista minuten, du pangar mot lag mot Hoffenheim. Schalke, division 5. Jalla, mashallah. Vart ligger ni? Du ska vara den här världsklassionen. Du ska höja ribban i laget. Vart är ni? Jag har honom perfekt placerad. Ja, men jag tycker inte jag det. Också. Men det där är Tuchel-problem, vet du. Nej. Det är alltid problem. Coman hade det fint. 12 år i sträck, vann ligan. Han sa Tuchel-problem, bror. Ja, men Tuchel kom nyss, bror. Han kom förra säsongen, kom han vann ändå. Khalid, menar du nu om Harry Kane inte spelade i laget för 6 år sedan? Han vann inte ligan 6 år i rad, eller vad? Vem? Kom han. Harry Kane, gå till det där laget. När ligan ser ut som den gör, de vinner inte ligan. Grejen är, jag frågar dig så här. Okej, okay, jag svarade din fråga med en fråga. Med en fråga. Ja. Du har ett lag av vinnare. Ja. Ni alla förstår, ej, vi går till det här målet vi tar. Skulle du hämta in en förlorare till ditt lag? Nej. Varför hämtar du din Harry Kane då? Förstår du vart jag kommer men från? Okej. Alltså, men okej. Alltså, bro, det finns så många spelare från Spurs som har bytt lag. Mm. Vadå? Ska man säga att de är alltså, en förlorare? Jag säger inte det alltså, så. Alltså Luka Modric, jag kom till igen nu. Vann han Premier? Vann alltså, Gareth Bale någonting? Kolla. Men de gick till världens bästa klubb och de har vunnit en massa. Ja, exakt. För de förstod, ej, jag är en massa losers. Låt mig gå härifrån. Vad hände? Nej, låt dem gräva, bro. Låt dem gräva. Det är perfectly sense. Allt jag säger är bara facts. Shuno kan inte vinna ett skit. Det spelar ingen roll om du gör 50 mål. Om de här 50 målen inte betyder någonting, vad snackar vi om? Big moments, vart är du? Ja, den köper jag. Ja. Finalen, vill du veta, jag såg en stat, det var så crazy. EM-finalen. Gissa hur många skott England hade? Jag vet inte. 120 minuter, hur många skott de hade? Jag vet inte. Ett mål. Ett skott. Vet du vem? Luke Shaw. Men alltså, vart alltså VM fan är mot han? Frankrike missar straffen, du vet, det är lite jobbigt när vi pratar om strikers, vi pratade om Haaland. Nej, men grejen är folk inte kan ge han service. Men vi har redan Kane gillar att droppa mer och vi har redan diskuterat det här med Haaland, Janne. Vi vet han är ass. Janne, jag säger inte han är världsklass. Okay, hallå, han är bara en bra liksom i boxen. Okej. Men grejen är Harry Kane. Rodrigo, glöm inte bort. Men då sa han Haaland inte världsklass. Han är inte världsklass. Okej, men fortsätt med Harry Kane. Han har haft en bra säsong. Jag kan inte lägga en världsklass, men visa mig lite mer. Kallas, okej. Okay. Har han gjort det mot Norge? Vart ligger Norge? Norge, okej, okay. Nej, men fortfarande. Jag såg, vad heter det här landet? Costa Rica. Skickade folk och kom till kvartsfinal. Kan du inte göra det med Norge då? Ja, alltså, jag hämtar bara statistik och facts.
Costa Rica mötte Panama i kval. Nej. Men vad hände? De mötte England. Jag vet. De mötte Italien. Den här AIK spelade. Han var fusk där. Av deras kapten typ. Borges. Han var fusk, ja. Och den här Shonen i Arsenal, vet han? Han spelade i Arsenal. Joel Campbell. Ja. Joel Campbell också duktig. Ja, men fortsätt med det. Anyways. Han är bra. Han är en skön striker. Jag kommer inte säga att han är världsklass. Han måste göra mer. Jag har till och med lagt ut ett ultimatum till mig själv. Om Harry Kane och Bayern vinner över Arsenal och går till semifinal, jag stämplar en världsklass. Jag har sagt det. Så, och han kan göra noll mål. Han kan göra noll mål. Noll mål. Om han går vidare. Han går vidare. Jag stämplar. Vad är det här då? Nej. Jag gör det så enkelt för honom. Och jag garanterar dig, då kommer åka ut. Klipp det här. Jag kommer tillbaka. De kommer åka ut. Och alla som är emot mig nu, när de åker ut, jag vill att ni säger förlåt till mig. Walla, det här jag vill att ni säger förlåt till mig. Editen framför mig. Så bara så boring. Jag vill att ni säger förlåt till mig. Men så om låt oss säga att de går vidare 1-0 bara. Nej. 0-0 båda matcherna. Nej. 0-0 båda matcherna. Straffar också. Det blir straffar. Ah, han Harry Kane missar sin straff. Han missar till och med. Ah. Men på något sätt Arsenal några missar. Bayern går vidare. Han världsklass. Jag kommer inte säga någonting. Han får världsklassstämpel automatiskt bara. Okay. Han får det automatiskt. Vet du enkelt jag gör det för honom? Ja, ah, walla. Det är sjukt. Vad är nästa spelare, bror? Du gör det fett enkelt för honom. Ja, men han kommer inte göra det. Kolla nästa bara. Spelare. Federico Valverde. Den här är enkel. Jag skulle inte säga att han är underskattad. Jag tror alla vet att han är otrolig och fusk. Men man, det är bara inte att vi pratar om det. Men alla vet. Alltså om någon säger, vad tycker du om Valverde? Jag tror majoriteten säger att han är otrolig. Ja. Fattar du? Jag tror inte att det är någon så här... Bara, okay, betyder man underskattar att vi inte pratar om honom lika mycket bara. Men jag tror bara att alla vet vart han är. Alla vet att han är fusk. Skulle jag gissa på? Han är världens mest underskattade spelare just nu. Så. Jag kan köpa att man... Walla, jag måste säga det. Vi måste ändå lägga honom underskattad. Jo, jag fattar. Bro, alltså, ej. För man pratar men jag inte fattar om vad du menar. Ja. Men ja, eftersom vi inte pratar om honom så mycket. Ja, okej, då köper jag. Jag håller med. Alltså, från mediaaspekten, alltså, han... Han hyllas inte som alla andra. Ah, okay. Det är det. Så han blir, underskattad. Det Valverde kan göra, jag tror inte många... Han är den mest kompletta spelaren kanske just nu. Walla, jag skiter i det. Jag ska säga rakt av. Han är den mest kompletta spelaren till och med. Till och med FIFA vet det. Jag har spelat FIFA, jag har hört han är fusk. Han är högt på allt. Killen kan skjuta. Bro, han har skadat folk när han skjuter på dem. Hans skott är otroligt alltså. Han har skjutit till en balkong, bro. Och hans lungor. Hans största tillgång. Men det är så med dessa sydamerikaner. Du vet, de spelar högt berg. Yani. Bolivia. Ja, Bolivia, Uruguay, Chile. Fan, de spelar berg. Han försvarar bra. Han attackerar bra. Ja, han passar rätt. Han dribblar förbi dig. Vad kan han inte göra? Med boll, vet du vem jag ser när han springer med bollen? Kaka. Walla, jag visste det. För snabb. Minns du det där målet från sin planhalva? Ja. Till, vadå planhalva? Sin box. Ja. Och springer i mål. Ja. Nej, han är fantastisk, bror. I mitt huvud, jag fattar nu i media, kanske media inte surar så mycket. Mm. Men för mig, det blev bara så här grabbarna runt omkring. Jag vet att alla har hittat honom, fattar du? Så jag tänkte, men jag fattar du, köper sanningen. Alla, han alltså, otroligt. Det är från media-aspekten jag skulle lägga han som underskattar. För alla andra får liksom praise. Och, till och med Carvajal får praise. Och vad är du försöker säga nu? Att han är Bush? Eller? Nej, jag säger att han är Bush. Men alltså, om vi kollar, alltså, Valverde borde få den där. Men Carvajal får det. Han har inget medievärde igen. Han är inte någon man ska prata. Nej, men jag tror... Han chillar bara, alltså, fattar du? Han är bara en sån, han chillar bara. Han gör inte så mycket alltså, du vet, ljud utav sig. Alla fantastiskt. Jag hade älskat att ha honom i Liverpool. Ja, jag tror han har platsat i Liverpool jävligt också. Jag hörde rykten han ska dit. Nu när Klopp taggar, jag vet inte. Nästa spelare. Gavi. Jag älskar den här spelaren. Ja, vad säger du? Bro, han är perfekt placerad. Han är perfekt placerad tycker jag. Varför? Bro, alltså den här passionen. När jag får prata om Real, Barca, rivalry. Han har den. Han går och hetsar, armbågar folk. Går fram till dem. Nej, inte bara det. Han slänger... Han är för kameran. Bro, bollen är där. Han vet att han kommer inte hinna. Han kastar, lägger huvudet först. Nej, han är sådär. Han är råtta bara. Ja, det är bra. Om du bara ska, du dör för honom. Ja, 100%. Ja. Perfekt. Jag kan köpa perfekt. Han är perfekt. Va? Han är perfekt placerad. Du vill säga överskattad. Nej. Jag är chockad. Många hatar honom. Många gillar honom. Det är tydligen. Det var det jag tänkte. Men vad tycker du? Han får inte bara praise direkt. Det är inte som Valverde. Alla vet. Det är sant. Det är sant. Gavi, han får hat. Och han får... Han är perfekt placerad. Han är väl där någonstans. Okej, men... Du ratar inte honom. Men jag personligen är en av de som inte ratar honom. Exakt. Du är den som är från den äckliga sidan. Eller den här hatsidan. Ja. Och det finns de som är bra sidan, därför du lägger i mitten. Och du antar från den bra sidan i alla fall. Nej, jag tycker, walla, jag tycker han är perfekt baserad. Ja, jag tror också, walla, det som du lade upp ganska bra. Men, om det lutar sig någonstans mer,
du lutar sig mer mot överskattad. Underskattad. Nej, det håller jag med. Det där tycker jag var lite icke-överens. Vadå, varför? Jag ska säga underskattad därför. Också. Varför därför? Därför. Han är perfekt placerad. Du, men. Du ratar bara, du säger bara han är en dog. Du säger inte han kan inte dribbla, han kan inte passa, han kan inte göra sitt. Nej, jag tycker han kan. Alltså han är helt okej. Okay. Nej, jag vet bara när Lewandowski behövde någon shun och step up, han var där. Han är bra, bro, han är bra, men det är inte så här, det är inte Kamavinga direkt. Yani, nej. Nej, det är förståeligt, men han är duktig. Han är ung, han kommer komma dit. Spelare nummer 4 eller vad det är? Ollie Watkins. Watkins, vet du, alla, jag tror bara han har hittat rätt. Alltså Aston Villa, alla, det är en maskin, alltså. Jag tycker alltså Ollie Watkins overrated. Alltså jag vill se han gå till en klubb, till någon klubb, alltså toppklubb, för att ändå snacka om att han kanske lämnar. Walla, jag tror, alltså du vet, Aston Villa har bara klickat på honom. Walla, det har klickat jättebra på honom. Och jag vet inte hur mycket, till exempel jag håller Ivan Toney över Ollie Watkins, fattar du? Walla, jag håller Ivan Toney över Watkins, jag tycker han är mycket bättre fotbollsspelare. Alltså rent fotbollsmässigt? Fotbollsmässigt otrolig. Mm. Han bara löper Watkins. Förstår du? Han missar för mycket. Nej, men han löper och händer, löper. Nej, han har det, kolla. Han missar mycket, alltså. Vet du hur många mål han gjorde så? Jo, men vet du hur mycket han missar? Och assister. Bro, vet du hur många lägen Aston Villa kommit till med den höga backlinjen? Alltså de har kommit till 40 lägen per match. Vem de än möter. Shuno missar mycket, alltså. Och Aston Villa, bro, det är som, de har varit jävligt bra i år, alltså. Ja. Alltså conference, de är där uppe, ja, ni. Men samtidigt, folk pratar inte om Ollie Watkins så mycket. Så du vet, det är inte sån här grov overrated. Men nej, ingen pratar om honom. Ja, då kanske alltså, det är inte någon. Perfekt. Ingen ska prata. Ja, då perfekt. Alltså fatta, jag kommer med. Du vet den här säsongen han har nu? Säg att Höjlund hade den här säsongen. Alltså media hade gått crazy. Okej, jag köper det. Ollie Watkins, har vi ens läst hans namn? Men hur många pratar mål har han gjort? 16 eller någonting. Ja, han har 16 många. Mål. Nej. Kolla hur många mål han har. Va? Ja, 16 mål alla. Vem? Nej, vänta, 18? Assist? Sådär sist då, gå in på assistligan. 8, 10. Jag tog på riktigt, han har sagt 8-10. Jag sa ju 16 mål, 10 assist. Nej, grejen är, Walla, det är ingen som säger emot att han har en fusksäsong. Nej, det är ingen som säger något om den. Nej, ingen pratar om det. Det var därför vi sa ju, eftersom ingen pratar om honom. Exakt. Ja, men grejen är, leder till vinster. Villa går, jag tror de har bara hittat rätt. Fattar du? Jag tror han har fusksäsong, absolut. Han är inte straffskytt. Nej, det är sant, Douglas Luiz. Nej, alltså Walla, man måste rata den säsongen han har. Han är duktig, Walla, absolut. Om säg nu Darwin Nunes, alltså, bro, va? Nej, Walla, det är siffror. Walla, det är bra om siffror. Om en annan som media gillar att prata om mer har de här siffrorna, det är kört ju. Alla kommer prata om. Jo, men Darwin Nunes är bättre än Watkins. Ja. Så siffrorna kan inte heller betyda inte allting. Nej, men om han hade de siffrorna. Jo, men Watkins siffror för mig, det visar inte att det, enligt, kolla, om man bara kollar så här, man tänker 16 mål, 10 assist. Men det är inte det du får när du kollar. Exakt. Och därför jag tycker att Ivan Toney har högre. Ivan Toney, du får mer. Eye test. Men ja, underskattat. Kanske. Men gamla bror, bättre 6-5 då du blir avstängd. Inte många. Så nice där, alltså. Hur går det för Tonali? Tydligen han är på gång att få mig. Har du sett den här? Det har kommit fram att han bettade på början av Newcastle-matcherna. Det är en gång han skulle bli utbytt. Han hämtade gult kort sig själv. Att det kan vara en av dem. Nej. Walla, har du sett videon? Alltså, han står där, han ska bli utbytt. Han står exakt där, men han chillar bara. Han vill inte gå ut, fattar du? Sen då man kommer ut, han går ut direkt. För jag vet, Ivan Toney, han sa i intervju, han bara, jag la aldrig på oss eller på mig. Nej, det har kommit fram nu alltså. Tonali ut på sitt lag. Han är addict. Yeah. Ivan Toney är back in the days, bro. Det här är från hans gamla tid. Exakt. Han tjur lirar på sig själv än idag. Walla, man måste hjälpa dem med människor. Man måste stoppa dem. Alltså, ey, Walla, yani, spelmissbruk. Det är knas. Det är knas. Walla, det är knas. Och jag gillar inte heller att ligorna promotar och gör reklam hela tiden. Walla, jag gillar inte det där. Man måste hjälpa dem. Det är spelmissbruk, bro. Han är bara greedy. Han får 20 miljoner varje månad. Ja, men det är missbruk, bror. Om du får så här mycket pengar, hur kan du sitta och tänka, jag ska fixa ett gudkort för XMR. Alltså, det där är verkligen. Det är något dopamin du söker. Alltså, du är crazy. Måste vara. Jag tror italienska maffian har tagit hans kunkulus här och de håller i dem, bror. Bror. En till. Ytter. Jeremy Dock. Överskattad. Alltså, Jeremy Dock. Jag gillar det där. Jag gillar det. Han är så tråkig. Han är rolig att kolla på, 100%. Men han inte. Säg till mig, hur många klubbar hade han startat i Prem? Noll. Hur många hade han startat i? Hur många klubbar i Prem hade han startat i? Startat. Walla, jag tror många. Ja, jag tror också. Skulle han starta Liverpool? Ja. Nej. Arsenal? Han hade startat där. Okej, United nu. Jag tror inte så att han där. Nej, alltså det är inte så att jag försöker leka. Arsenal, han går inte före Martinelli i mina ögon. Nej. Vi har Chelsea. Okej, Chelsea, Bush, är ni. Men Newcastle, han går inte före Gordon. Nej. Jag säger nu. Vad finns mer för lag? Alltså, men det jag menar topp 6. Du kan Aston Villa om du vill. Och vem startar som vänsterytter där?
Spelar Diaby vänster? Men Diaby, de spelar, de som konstigt, han, de har såhär, vet du, han, Ramsey kommer in och grejer och såna saker. Men han startade ändå inte det. Han hade inte ens startat i Aston Villa. Jag tycker du överdriver lite alltså. Du trycker bara. Nej, för, ja, han är inte så dålig alltså. Han är inte dålig. Jag tycker också såhär att folk alltså hypar han lite för mycket. Jag föll för den, jag var den där shunon. Nej, för det är fint nu, att kolla, nej, alltså kolla. Han gör sin, en fint, han har varit den där finten i sig, alla vet det. Han gör den efter det, han vet inte vad han ska göra. Han har inget skott. Han har ingen passningsfot. Han har saker att bli bättre på. Ja, om han får det här då jag kan köpa men det, absolut. Men att utmana one on one som winger. Otroligt. Finns inte många bättre än honom. Ja, jag köper absolut. Men vi pratar om honom som att han är någon generational, alltså fattar du, spelare. Bro, jag lovar, alltså folk pratar om den här som att han är fusk. Jag har inte hört så mycket av sånt. Han är inte generational. Grealish, alltså Grealish är bättre än honom. Grealish är... Grealish är bättre än honom. Jo, det är inte sin gubbe. Nej, i systemet. I Peps system. Ja. Alltså ni bara som spelare, bror. Det enda då Ko har, det är den här, han har farten och han har den här snabbt. Men efter det, bror, på riktigt. Vad kan, alltså han har ingen, han har inget annat. Han var som Vinny, när Vinny kom direkt till Real Madrid, bror, han kan inte göra något annat än att göra sin gubbe. Efter det, han vet inte vad han ska med fotbollen. Alltså bollen. Du överdriver lite alltså. Nej, men han har poäng. Jag trodde det, alltså, vadå, är han underskattad eller perfectly, jag vet inte. Nej, jag tycker han är överskattad. Perfekt. Ja, du, han får hat också. Jag tror inte, det är många som säger att han är overrated. Nej, men jag har sett för många TikToks bushar, de driver med honom. Jag tycker det är just de som säger han är wow som Det är överdrivet. Då jag blir så chilla. Okej, kanske inte, men därför skulle jag säga. Folk sa en period att han var den bästa wingen i Premier. Men en period han var Premier League bästa wingen. Någon vecka sådär. En omgång. Han hade fyra assister. Den omgången. Det var ett par omgångar, bro. Han var där alltså. Till och med visat här. I början. Valet, det var i början. Vi satt och hypade honom. Vi hypade den här finten, bro. Det var det vi hypade. Han tog den finten. Men vi pratade om de här omgångarna. Vi bara, wow. Han är fusk. Vi började prata om Vinny. Vi började jämföra. Kommer ni ihåg? Ja, men det där var crazy också. Det där är vad han menar. Det där är vad han menar. Varför han är överskattad. Jo, men då. Det var ändå en debatt vi hade. Vi bara, för att han gjorde bort folk. Ett bra. Ja, men vad sa vi? Vi sa också efter att han gör sin gubbe, han kan inte göra någonting. Alltså, han vi sa att sista tredjedelen inte där. Ja, han kan, alltså han kan inte. Och du vet, jag tar han över Grealish. Alltså. Men det är så många. Om vi ska prata om sista tredjedelen, Luis Diaz är topp. Jag vet inte vad det hela Premier League. Walla är Luis Diaz här. Martinelli också. Yttrar, de har inte den här sista tredjedelen, många av dem. Bra dribblers, men bro, han kan inte, jag har inte sett han lägga en, alltså, en pass. Alltså en wow. Nej, han är inte den. Kan nej, alltså, nej, egentligen Salah, han inte. Ja, jag vet exakt vilken pass du menar. Walla, han har fot. När du nämner passningsfot. Jag tror jag har sagt det här förut. Passningsfot. Jättefin. Folk pratar inte tillräckligt om Salah. Jag har sagt det, men det finns en person där borta. Han vägrar. Han håller inte med mig. Fucking hot me i partiet. Jag har fucking hot me i partiet. Nej, jag sa till dig. Ser du, han har de här ögonen. Alltså, han har vision. Du bara, nej, det är bara en vanlig genomskärare. Alltså, det är ingenting. Han lägger den här vanliga sköna genom stjärna ofta nu. Ja, men den här ytterskruvan han gör, jag vet det ska komma någon. Okej, men Doku, vad säger du? Bro, han är överskattad. Alltså. Överskattad? Han är överskattad. Överskattad. Överskattad för dig. Ah, perfekt, där någonstans. Wow, jag gillar att få honom, men jag tycker vi ska nej, hela säsongen direkt. Jag gillar att kolla, alltså, man gillar att kolla på honom. Han hämtar gärna alltså, den här finten och det ser ändå roligt, alltså, nice ut. Men det är inte mer än så, det är bara det jag menar. Fattar du? Alltså han kan få en djupledsboll. Han är helt ensam med målet. Han har inte, jag vet inte, bro, jag ska säga, verktyg i sin låda för sina grejer. Sista tredje, han är sämst, alltså, tycker jag. Han är Robin-prototyp, alltså. What the? Okej, vänta. Varför Robin bara kan gå ett håll igen? Ja, han kan bara gå ett håll. Alltså. Kingsley Coman då? Vart har vi honom? Kingsley Coman. Alltså jag skulle säga underskattad. Walla, inget under åren jag skulle säga han underskattad. Walla, finns inget märkvärdigt. Inget märkvärdigt. Jag skulle säga han underskattad. Han var samma person i 8 år nu. Han är han. Ah. Inte him. Nej. Han är han. Chill. Han är han. Skärligt tycker jag underskattad. Men det är inte på grund av hans, vad ska man säga, hans spel. Det är samma sak där med Valverde. Alltså det här media, de hypar inte upp honom lika mycket. De hypar upp Sané, men Sané gör fler misstag. Vem, bro, alltså Kingsley Coman är skadad. Det är det, han är extrema mängder av sin karriär. Ja, jag förstår. Dembélé också. Han har högsta nivå. Och chill. Ja, ingen mer så. Jag tycker han var lite underskattad. Det var det. Rodrigo då? Alltså, my boy. Rodrigo. Rodrigo är underskattad.
Han är underskattad. Ja, för att, nej, nej, och då vill jag att alla bara kommer ihåg, säg inte, men du sa så och sen så sa du så. För det är två helt olika saker. Ja, ja, ja. Okay, det är två helt olika saker. Som spelare är han underskattad, tycker jag. Ja. Vet du varför? För att nästan ingen här kollar på Real Madrid-matcher. Han är riktigt bra. Alltså, nu menar jag inte här inne. Jag kan köpa det. Han är riktigt bra. Alla, han är riktigt bra. Men prata aldrig igen om dribbling och vinning. Det är du som ska prata, bror. Vilken kille. Annars han är duktig. Underskattad. Han är definitivt underskattad. För det han kan göra med bollen, inte många kan. Han kan dansa med bollen, inte många kan. Tydligen efter att han sitter, han är överskattad tydligen, bror. Jag säger bara så här, okej. Det sista minuten mot City. Vem vill du ha som grabb? Vinny eller Rodrigo? Du får vart bollen är på planen. Nej. Vi ska ta den matchen hela i tre år nu. Den matchen som ni ska... Mot Liverpool, vet du vem jag vill ha? Vem? Mot ditt lag, vet du vem jag vill ha? Vinny. Varför? För han gjorde mål. För Konaté stängde av honom. För att han avgjorde finalen mot er. För Konaté stängde honom. Nej, för att han avgjorde den. För Konaté stängde honom. Han gjorde så. Konaté gick hem och grät. Konaté... Vinny, vad är Konatés ficka? Vad spelar för roll? Vem vann Champions League, bror? Vem vann Champions League? Vem avgjorde den? Det var tack vare Valverde. Det där målet var tack vare Valverde. Vem gjorde mål? Valverde. Mot er. Det är jobbigt, bror. Det är jobbigt. Vad menar du? Vinny slaktade er, bror. Hey, Rodrigo är mer klatsch än Vinny. Släpp han. Alltså. Men Vinny gjorde mål mot er. Det var Valverde och Carvajal och Courtois som vann i matchen. Okay. Jag tänker inte gå in i Vinny. Han var ju Konatés ficka. Som ni märker väl, Ahmed inte säger namnet på Vinny. Men det var ju Vinny som avgjorde mot Ahmeds lag. Som gav oss den 14 Champions League-titeln. Det händer. Sånt händer, eller hur? Det händer. Alltså. Men jag vet bara, om det inte var Rodrigos två minuter, ni skulle inte gått vidare. Det stämmer också. För att han är fusk, alltså. Ja, förstår du? Hjärt, stämmer din fina fade. Men vadå, har jag sett att han är busch eller? Nej. Tycker alltså, han är Walla, han är en av de bästa yttrarna i världen. Alltså, du pratar jag, alltså, vi tjafsar om ingenting. Nej, S twirls for the S curls. Sexy curls. Kallas. Det blev mycket japping i slutet i alla fall. Och i mitten är... Leo då? Vadå? Rafael Leao, vad skulle ni säga, han är överskattad, perfekt rankad eller underskattad? Perfekt. Ja, perfekt rated. Ja, han har kommit igång i sanningen, han börjar leverera lite senaste månaden. Han är bättre än Vinny, sa du? I vad? Dribbla. Ja, jag skulle tagit honom. Saka då? Underskattad, överskattad eller perfekt rated? Överskattad. 100% överskattad. Perfekt. Perfekt. Nej, du kan inte säga perfekt då. Nej, jag får ju säga vad fan jag vill. Ja, det är grejen är, det är två olika sidor som pratar egentligen. Det är egentligen två olika sidor som pratar. Du har såna, alltså, fattar du? Jag ser båda sidorna online. Folk hatar, folk älskar. Men jag skulle säga att han är bra ratad, jag skulle säga. Walla, han är riktigt så här överskattad av sin fanbase, Arsenal-fansen. Väldigt underskattad av Kuros fanbase. Så det blir lite i mitten. Men jag skulle säga overall, om man kollar, alltså England. Nej, Walla, han är överskattad. Nej, nu tänker jag efter. I England? Ja, alltså det var en kille som man frågade, Mbappé eller Saka? Men det här är Arsenal-fans, bror. Nej, alltså bara England. Bara England också. Det här är Arsenal-fans, bror. Alltså landslaget, vad menar du nu? Landslaget. Men Bram, det är en person som säger såhär, alltså fattar du, det finns ingen människa på den här planeten som verkligen... Alltså för grejen är, de hesitatar. De säger, man. Han är duktig i landslaget. Ja. Men Mbappé är different. Vem pratar om Mbappé, bror? Ja. Mbappé, bro, du jämför nu med en grabb som du har sett en TikTok på som bara sagt Mbappé fusk. Det är inte bara en TikTok. Det finns flera konton. Arsenal fans. Shonon Saka också, jag måste säga det. Man frågar han, vill du ha VM eller tre Champions League-pokaler? Gissa vad han tog. Jag kommer in att jag känner att jag sagt det här. Gissa vad han tog. Jag vet inte. VM. Tre Champions League-pokaler. Vad är det du jag försöker säga bara, folk hypar den här Starboy. Vad fan har den att han sa att han vill ha sina Champions League istället för MVM? Walla, det jag förstår. Grabbar, jag måste bara säga som det är. Shun är inte där mentalt. Han är inte där på fotbollsplanen. Han är nice. Han är duktig. Han är en Salahsson-spelare. Han är en Salahsson-spelare. Nej. Men han är busch eller vad? Du måste förstå. Han är målgörare. Ingen förstår någonting du säger. Vet du vad? Skit i Thomas Müller top 10. Fortsätt. Nämn inte Saka och Salah i samma mening. Men bro, det vill jag du säga, vet själv, jag älskar Salah. Alltså. Men det vill jag säga. Ja. Tack Baran. Espirita Santo. Goat. Efter Messi. Rosa Kafaji. Framtida Goat. Khalid. Ja. Yet. Anthony. Hairline. Fin, fade, fin, curls for the twirls. Tack så mycket. Tack för att ni kollade. Vi ses på nästa avsnitt. Subscriba, kommentera, dela, likea och peace out.